Det är onsdagen den 10 september och betaljätten Klarna gör sin börsentré om några minuter. Vi ska självklart följa öppningen men också diskutera bolaget och noteringen. Och jag säger därför välkommen till dem som jag ska få de här kloka tankarna och insikterna av Niklas Andersson, aktieentusiast och sparkonom på Montrose, och Peter Hedlund, EFNs alldeles egna analytiker. Varmt välkomna. Är ni taggade? Är min första fråga. Ja, jag tror att vi pratar för oss båda. Vi är extremt taggade. Jag är sportanalfabet, men det här nu sätter det här Sverige på kartan. Det var 2018 senast med Spotify. Nu är man riktigt taggad på att det här ska gå riktigt bra. Jag är väldigt besviken på Nyse. Förra gången så hissade de schweizisk flagg och sen ändrade de till en svensk flagga. Den här gången, som jag har förstått, så är det inte en enda svensk flagga. Men det till trots, vi som vet att det här är svenska anor, så att vi är väldigt taggade. Är du lika taggad? Han kan inte lika taggad, det säger man är det. Och det är på bortaplan trots allt. Vi fick det här i Sverige, om än det var väntat, så är det ju alltid tråkigt. Först var teknisk kurs spannet 35 till $37, men det landade till slut på $40. Om 5 minuter drar ju handeln igång. Vad tror ni aktien öppnar och stänger idag? Den väldigt enkla frågan då. Åh, herregud. Ja, jag tror att du kan börja där, Peter, om du vill. Ja, tack. Ja, men vad ska vi gissa på? Kanske öppnar upp 20-30% någonstans. Stänger 35. Ja, Niklas? Jag tror att vi kan få vänta ett tag innan handeln drar igång, när man har hittat jämviktspriset, och sen så skulle jag kunna tänka mig, men jag säger nog kanske som Peter där, men du Peter, innan vi drog igång den här sändningen så frågade du också hur mycket gick Figma, och jag sa att jag tänker inte berätta det, utan jag vill berätta det under livesändning för att se din reaktion, och där kan man säga från lägsta spannet så var den upp 333% fram till dagen efter, och i det initiala spannet, för de här spannen har de amerikanska bolagen senaste tiden tenderat att flytta det till an. Det är Figma och det är CoreWeave och det är Bullish och det är ett gäng olika. Så att drar man med liksom det lägsta spannet som sattes från början, så var det långt över 400%. Sen är vi ner 60% sedan 1 augusti. Så att vi kan, det är inte heller sunt, men det kan också vara så att jänkarna är aktietokiga nu och det är väldigt hög riskvilja där ute, så det kan ju också bli mer än de här. Absolut, och det är bara 10% av aktierna som kommer ut och i princip inga kan sälja. Så det finns ju alla förutsättningar för att det ska iväg. Det är väldigt spännande att se. Vi ska prata ännu mer om var Klarna befinner sig idag och själva noteringen alldeles strax. Men först ska vi få en lite historielektion signerad Jonas Malmborg. 2005 grundade 3 unga handelsstudenter betaltjänsten Kreditor. 20 år senare har Klarna 111 miljoner kunder i 26 olika länder och förmedlar köp för $31 miljarder. I Norden och Tyskland är Klarna den dominerande aktören för köp på nätet, men i USA är man en uppstickare som utmanar etablerade aktörer som PayPal, Affirm och till och med American Express. 2015 lanserade man sin checkout-lösning på den amerikanska marknaden och har sedan dess expanderat offensivt, inte minst genom att teckna avtal med detaljhandelsjättar som Walmart, DoorDash och Amazon. Men Klarnas koncept med Buy Now, Pay Later kommer också till ett högt pris. Hittills har man tagit in 36 miljarder kronor i olika nyemissioner. Ja, det är en hel del. Men jag tänker vi kan väl börja med Klarnas affärsmodell. Hur tjänar Klarna pengar idag? Ja, men det är helt enkelt att det är factoringtjänst egentligen från början. Man kan säga att handlarna som ansluter sig till Klarnas modell, de får pengarna direkt och Klarna tar den här fordran då, som är 30 dagar i regel och gratis på faktura hos kunden. Sen har vi då byggt på med tiden också så att de får ju förseningsavgifter, kunden inte betalar, men sen också nu de här avbetalningsplaner som är det som växer snabbast. Plus annonser ska jag säga. De har ju förvärvat Pricerunner till exempel. Okay. Jo, jag tycker också det här är spännande med factoring. Vi alla har ju hört talas om och följt Fortnox. Du kan ha en faktura och sen så kan du sälja den där och få in lite pengar. Men här är det som att flytta ut factoringtjänsten till butik och till kunden ute i butiken. Där man direkt i kassan på olika butiker bara kan säga att jag väljer Klarna som checkout. Nu har de inte kvar Klarna checkout, men där du kan betala i den fysiska butiken så är det faktiskt inte heller bara digitalt. Så det är ju ändå ett strukturellt skifte någonstans. Ja, man har ju också ett betalkort till och med, så det är inte bara online. Vi har ungefär 30 sekunder kvar nu till öppningen där vi får se hur det går då för Klarna. Men vad ska vi tro om framtiden för det här bolaget? En hel del ifrågasätter ju Buy Now, Pay Later-modellen. Och det är väl därför man också försöker ställa om lite till att bli mer då med betalkort och liknande nu.
Och tankar om framtiden. Man kan väl både vara väldigt positiv och negativ. Ja, men här har vi en bäst putt. Jag är lite mer optimistisk. Här vill jag bara också säga här när vi säger att den kan ralla jättemycket. Det är ju inte särskilt sunt, så det kan vara värt att vänta in också noteringen och ta det lite lugnt. Men jag menar, de har ju ett banktillstånd också. Och jag menar, man vill ju röra sig mer åt neobankhållet. Och i USA så pratar man om den största wealth transfer i världshistorien när 40-talister trillar av pinn, ungdomarna får slantarna och då går de till digitala spelare som skulle kunna vara typ ett Klarna om man går mer åt neobankshållet. Ja, de har väl 14 miljarder tror jag i inlåning dollar då, från allmänheten, framförallt i Tyskland. Och det är hela affärsplanen sen, man lånar ut de här pengarna och får högre räntor. Men så att säga, man måste fortsätta växa. Just nu gör man ändå förluster eller en liten vinst från hur man ser på aktiebaserad ersättning. Så det är klart att det vill till att man fortsätter att springa snabbt länge och få snurr på lönsamhet. Jag hoppas Elin gör att vi kommer tillbaka till den här stock-based compensation, för det där är en väldigt viktig detalj. Ja, annars får ni se till att jag kommer tillbaka till det. Jag försöker febrilt sitta här och uppdatera för att se hur det går. Jag har just nu inget svar på det, men jag återkommer så fort vi har det. Det är till och med så att det verkar vara lite problem för sidorna jag är inne på. Så kanske säg någonting om hur het noteringen är. Kan vi prata lite just om sentimentet som är nu? Jag undrar både liksom, hur viktigt är det att den här noteringen blir lyckad? Ska vi börja i den änden? Ja, men den kommer ju att bli lyckad. Och det står ju många på tur också i USA. Jag vet inte hur många det är den här veckan, det kanske du har koll på. Nej, men det är många. Nej, jag har inte koll på tyvärr antalet. Nej, men det är i alla fall det är ett bra IPO-klimat nu. Det är därför Klarna kommer nu också. De var på väg innan tullkaoset. Men nu fick de chansen när man ser den här liksom riskaptiten och luckan. Så att, det är klart det är viktigt att det blir bra. Men man ser inga större farhågor för det just nu. Det är väl viktigt att det blir bra också för alla som är investerade i Klarna. Ja, men det är såklart jätteviktigt. Jag menar, Peter, det här är ju som ett bröllop. Det är klart att när du är på ett bröllop så vill du att det ska bli en minnesvärd dag. Du vill inte att den ska tanka 20%. Sen vill du inte heller sälja för billigt i och med att på någonstans så står det ju en säljare. Oavsett om man säljer aktier eller om man emitterar nya aktier och får en utspädning. Jag tror att den mixen 84-16 här, gamla aktier och att man tar in 5,5 miljoner eller ger ut 5,5 miljoner nya aktier och tar in nästan runt 2 miljarder för kostnader. Men det är klart att det är jätteviktigt hur den startar och inte minst med aktiebaserade ersättningen där i optioner, att även för personalen. Det är klart att det är inte jätteroligt för dem heller om man ser att en notering skulle tanka. Så att det är jätteviktigt. Mm. Men det är verkligen kraftigt det man är så att den blir bra också. Lite aktier. Den var övertänkt 25 gånger tyckte jag Reuters skrev. Mm. Så att man kan nog vara lugn som om man nu är personal på Klarna äger aktier att det kommer att bli en bra start. Och många svenskar får väldigt mycket pengar nu, för det är så här, men svenskarna kan inte täcka den här noteringen och det kan man traditionellt inte i Sverige, i USA, vilket är synd. Det ska vi vara stolta över att man kan i Sverige. Men här är det ju väldigt många som redan sitter på aktier inför noteringen, så många får väldigt mycket pengar. Jag hoppas verkligen att det sipprar ut till startup-scenen och så där också, att det blir mera liksom kapital. Ja, det blir lite mer vibrant och mer kapital ute i myllan så att de får finansiering, för de har haft det tufft ett tag. Men nu kommer det ett stort likviditetsevent, mycket pengar, de ska ju placeras någonstans. Börsen har varit öppen i 3 minuter, lite drygt, och vi har fortfarande inget avslut vad jag kan se. Jag tycker det är spännande det här med folk som får ut pengar. Vi har ju idag bland annat skrivit om Lars Arfors som är tidigare mångårig förvaltare på SEB. Och han var väldigt kritisk till det här då, för att han är nu styrelseordförande i Bockasjö Capital och de äger aktier i Klarna. Men han vet inte hur mycket aktier de äger efter idag, för att de har velat sälja 100% av innehavet, men de vet inte om de säljer 0, 10, 15% eller vad det slutar, och han har inte varit med om något liknande. Några tankar kring det här underliga då? Jag förstår att han är lite frustrerad då. Det hade jag också varit. Helt klart. Och det är lite märkligt att det är just erfarenhet. Och sen hemlighetsmakeriet också. Vi visste ju inte ens förrän i natt att det skulle ske notering just idag. Ja, det är lite udda. Ja. Varför tror du man har valt att göra så här då? Jag tittar på dig Peter, har du någon genialisk tanke? Nej, men det är väl lite hype. Och sen visste de som sagt att den kommer att bli tecknad ändå. De behöver inte vänta en vecka med teckningsperiod. Utan de ville bara gå ut med buller och bång. Ja, ibland är det inte svårare än så. Nej. Det är showbiz. Ja, det är showbiz. Ja, det blir ju ännu mer bass kring det här, tänker jag, när vi inte får något avslut. Jag sitter här och det har inte jag förväntat mig heller. Det här kommer ta en stund. Okay. Jag är besviken. Jag vill se det nu. Jag vill se era reaktioner. Men vi får helt enkelt vänta med det. Ska vi prata om värderingen som de sätts på?
teckningskursen gick ju upp från 35-37 till 40. Så bolaget värderas någonstans närmare 15 miljarder dollar då. Ganska långt ifrån där Softbank investerade på, vad var det, 46 miljarder dollar. Så att någon tanke om värderingen på bolaget? Det är dubbelt upp från sista rundan, minns jag inte nu, men det var en runda på 8 någonstans tror jag. Så vi väljer vilken utgångspunkt vi har. Ja, men för det. Alltså, jag tror det var från 45 miljarder 21 när det var heyday så alla var superglada och det var risk-on till strax under 7 miljarder 2022 när det var jättedeppigt. Och det är också då vi satt i botten på börsen för den här tjurmarknaden. Så att ja, sen dess har vi kommit upp såklart. Men det har hela börsen också. Ja, exakt. Så att det landar mellan de datapunkterna var det ganska väntat. Men sen är det så här att det är mycket billigare än Affirm. Man omsätter ungefär lika mycket, Affirm mycket bättre lönsamhet. Men ja, det är klart. Kan man springa snabbare framöver så finns det möjlighet att växa in i den här värderingen. Ja, och jag tänker mig att många också jämför uppenbarligen, onekligen Klarna och Affirm. Och det som är lite spännande dem emellan, det är 25 miljarder i värdering på den, så det är klart att det är ju högre. Och sen har de ju en annan affärsmodell också där 84% av intäkterna från Klarna kommer från handeln. Och nu säger de att de har 790 000 handlare där ute då. Medan så som jag förstår det så är Affirm är ju mer beroende av ränteintäkter i sin affärsmodell. Klarna har det knappt överhuvudtaget alls. Så det är bara någon månads duration på de här lånen medan det var nästan ett år för Affirm. Och de finns i USA, Kanada och UK numera. Medan Klarna finns i 26 länder och stark i Europa. Så att det är ju inte det är inte ett helt överlapp de två emellan heller. Ja, de konkurrerar med varandra. Som till exempel Affirm och Shopify, Amazon och var tidigare på Walmart. Nu köpte ju Klarna egentligen in sig genom att erbjuda optioner till Walmart. För det är transaktioner, här bruttoförsäljningsvärden man vill åt och sen kan det kapitalisera på det. För de tjänar ju 2,5% någonstans, 2,7 tror jag, på det värdet. Men då har man ju då den här 30-dagarsperioden och sådär, lite kostnader. Men sen så kan man ju låna ut och få försäljningsavgifter och allting. Så det är så här, det är som med CDON egentligen, det Clear och det här. Att det är som, CDON gjorde inga pengar, man fick in kunderna där och fick chansen att låna ut och tjäna pengar i nästa led. Men vill de ha badwill så fortsätter de ju med den här typen av försäljningsavgifter och så där. Jag tänker mig att de vill väl försöka backa ifrån det. Det återstår ju att se. Men jag tror att det var från 2,3% i intäkt per gross merchandise value, alltså hur mycket intäkter de får i förhållande till hur mycket som omsätts ute hos kunderna. Och den är ju upp nu, som du säger, upp 2,7%. Jag vet inte om du vet vad standard är, vart man skulle kunna komma upp i, vilka nivåer som är rimliga, men de har i alla fall tagit sig upp en bit. Ja, just de här 2,7 eller någonting, vad de får take rate. Så att säga. Exakt. Ja. Men nu också, det växer ju snabbast, det är de här så att säga, avbetalningslånen. Så de växte ju, tror jag, 60% eller någonting senaste kvartalet. Och där är lönsamheten högre, men så också reserveringarna för kreditförluster. Så det blir mer och mer av den här kreditaffären som man måste bevaka och se till så de har bra kreditkontroll. Det är lite sprickor i amerikansk ekonomi. Det var inte bra att sparka chefen för Bureau of Labor Statistics för att revideringarna därefter har varit ännu sämre. Och får hushållen det tufft, då lär väl det rimligtvis påverka kanske, tänker jag också. Mm. Men det är ingen ko på isen just nu i siffrorna, i alla fall på kreditförlusterna skulle jag säga. Trots att de ökar väldigt mycket, men det är mer en sån här produkt att man skiftar typ av kredit. Men jag måste bara fråga en sak. AI-strössel här också. Ja. Det finns ganska mycket AI i den här equity storyn. De säger att 64% av kundtjänstärenden löses via AI och att de också har fått ner, det är det här full fart framåt, håll tätt bakåt, tryck ner kostnader. Att de också har sparat 39 miljoner dollar i fjol tack vare AI. Stod det i prospektet för ansökan vid noteringen. Om marknaden också förstår, marknaden älskar ju equity stories, speciellt i USA. Om det får det här AI-strösslet, det kanske inte är rimligt, men det lär ju säkert kunna påverka. Ja, särskilt nu när vi är i en miljö då AI är på nyhetsfronten konstant och vi vill investera i allt som har med AI att göra. Jag kan säga att jag fortfarande inte ser något avslut, men vi har även med oss Margareta Levander direkt från Wall Street. Margareta, du står utanför New York-börsen nu. Kan du beskriva vad som sker där inne? Ja, god morgon. Här utanför kan ni se att det finns en rad väldigt fina rosa bilar idag. Klarna och ingen svensk flagga, vilket jag hörde ni prata om. Men Klarna har ju inte heller marknadsfört som svenskt överhuvudtaget i USA skulle jag säga. Utan man har inte velat bli tillbaka den vägen. Det är lite...
kan säga att bilden har vi lite problem med, men du hörs alldeles utmärkt. Kan du säga till mig, vet amerikaner om vad Klarna är nu då? Har de lyckats ta sig in i mannaminnet? Ja, det vet de absolut. Det finns som alternativ nästan på allting nu på tiden. Från DoorDash till, om du ska köpa något på eBay. Kanske inte lika mycket som i Sverige på så sätt att det ofta finns andra alternativ. Men däremot så tror jag inte så många vet att det är ett svenskt bolag förutom branschen själv. Och här i New York, det var jag faktiskt här, vi nämnde 215 att den stora lanseringen satte igång för Klarna. Men det var faktiskt egentligen, ska jag säga, 218-219 andra försök som nu verkligen lyckades. Och då börjar man ju här i New York, så man körde den här slogan Shop like a queen and pay with Klarna. Och det är det ganska många här som kommer ihåg faktiskt. Det är ju faktiskt väldigt kul. Jag kommer ihåg när de hade Snoop Dogg i sin reklam också. Ja. Hur mycket av en snackis har den här noteringen varit då? Om man fortfarande kommer ihåg Shop like a queen och pay with Klarna? Bland vanligt folk kanske inte så mycket. Men jag pratade med lite analytiker här i veckan. Och det är alltid lite, de är lite försiktiga så här innan man vet hur det kommer att gå. Men man ser positivt på att fintech återigen verkar vara i fokus. Eller att det kan öppna upp för andra fintechbolag. Någon har väl höjt lite på ögonen att de faktiskt gör en notering i USA. Att de inte väljer Stockholmsbörsen. Sen när det gäller själva bolaget Klarna skulle jag säga att det är väldigt blandat. En del är ju inte alls speciellt positivt inställda och kan peka kanske på konkurrenterna för dem istället. Och det har ju varit väldigt mycket debatt från myndighetshåll, från andra akademiskt håll. Och just Klarna skulle jag säga lite mer än de andra DLBL-bolagen här. Skulle du säga att det är inte problemet i sig då med Buy Now, Pay Later, utan det är mer Klarna som ett varumärke som inte har slagit sig in, att man väljer någon annan då? Eller är det en diskussion också kring det här Buy Now, Pay Later-fenomenet? Det är båda delarna, men det mesta här i USA är uppbyggt kring credit score. Oerhört viktigt att bygga credit score. Man startar ju från jättedåligt, från noll. Ska du sedan ha en chans att teckna ett mobilabonnemang, kanske köpa en lägenhet, då måste du handla, du måste bygga upp. Så Klarna rapporterar inte in betalningshistorik idag. Som man pratade om att kanske kan göra i framtiden. Det innebär att människor som kanske har det lite ekonomiskt problematiskt, dels så kan de handla även om de inte sköter betalningarna, men de förlorar också den här möjligheten att bygga upp en credit score och visa att de kan sköta sina betalningar. Och det här har diskuterat mycket. Affirm till exempel, de rapporterar in betalningshistorik. Har du några andra avslutande tankar från New York innan vi går tillbaka till studion? Jag ska säga att det är väldigt mycket optimist här just kring IPO. Så, folk i branschen är väldigt glada och ser att det verkar hända inom alla branscher just det. Och det kan vi se och Klarna tjäna på det. Och de var ju lite glada igår på tisdags eftermiddagen på Wall Street också. Ja, vi får se helt enkelt hur det går för Klarna framåt. Vi tackar dig, Margareta Levander, för att du var med oss här. Har ni några tankar kring det? Jag måste bara säga att det är ljuvligt att ni har med henne härifrån Financial District nere från Nyse. Väldigt, väldigt trevligt. Och sen ska jag säga, mycket rosa där. Du, Dagen till läraren, har ju också rosa på dig. Det här med credit score, ibland i sociala medier så får man ju reklam. Så, vill du se din credit score? Så varför i all sin dag skulle jag vilja se det? Jag vet ändå att jag måste käka bark för det har aldrig några pengar över. Portföljen tar allt. Men i USA så är det där det är skevt på något sätt. Det är jätteviktigt att ha kreditkort för att du ska kunna visa upp att du har en god betalningsvilja har man säkert, men ett gott track record. Det finns ett bolag som heter FICO som också har den här typen av data. Du måste ha kreditkort, jänkarna älskar att konsumera och du måste kunna visa att du kan betala tillbaka. Då kommer det vara enklare för dig att få låna pengar. Jag förstår inte hur det kan vara så, men det är så. Klarna i det här fallet, när man säger buy now, pay later, det har blivit lite grann som att svära i kyrkan. Men vad är skillnaden med tanke på de kreditkorten vi har i USA med Mastercard eller Visa eller Mastercard, American Express etc. Det är ju också buy now, pay later.
Later som ofta har 50 eller 60 dagars räntefri kredit. Så vad är egentligen skillnaden annat än att Klarna har ett väsentligt mycket bättre gränssnitt som appellerar yngre digital natives? Den diskussionen tycker jag också att man borde kunna ha. Vad säger du då om jag skulle säga anta en kritiker, inte kredit, utan kritikers synpunkt och säga att Klarna uppmuntrar till en högre konsumtion och att de andra bolagen inte kanske gör det på samma sätt med deras reklam och gränssnitt? Med den reklamen som du pratar om här så förstår jag den kritiken helt och hållet och håller med om det också. Shop like a queen, pay with Klarna. Kanske inte så som jag hade gjort själv. Det är lite väl mycket att uppmuntra. Men om bortsett från det, så vad är egentligen skillnaden på kreditkort med räntefri kredit kontra den här typen av lösningar? Det är egentligen, tycker jag, lite grann same. Håller du med, Peter? Ja, sen också, det är ett lite misstroende och lite kanske missnöje med banker just också, speciellt bland unga. Man kanske väljer den här lite hippa lösningen och kan undvika att säga, banker. Man har ju lurade fel ord, men det är väldigt höga räntor just på kreditkorten. Så många har ju bränt sig den vägen. Så att det finns ju ett missnöje där. Så att jag kan tänka mig att det finns möjligheter för de här lite nya modellerna. Om du och jag inte betalar tillbaka våra kreditkort innan räntefria krediten löper ut så är det 20-30%. Det är ockerräntor tycker jag. Ja, det är gräsligt. Vi har fortfarande inte fått något avslut vad jag kan se. Lite mer än en kvart in i då handeln på amerikanska börsen. Jag tänker att vi ska gå tillbaka till det här med optioner. Både personaloptionerna men också det du nämnde om att man har sålt ut sig lite grann för att få Walmart som kund. Kan vi prata om det och hur det är som affärsmodell eller sätt att få in kunder på? Ja, alltså det är väl klart, om man ger personaloptioner kan det vara positivt. Man skapar ett engagemang för bolaget, det finns kvar där. Om man är en startup behöver man inte lägga ut pengar på löner, man kan betala med aktier istället. Problemet är bara att blir man framgångsrik så blir det dyrare den vägen, för aktien är värd mer. Och samma som investerare, man vill ju inte att ett bolag du tycker är köpvärt per definition undervärderat ska betala med en aktie som är undervärderad. Så det är lite, på det sättet gillar jag inte att man trycker för mycket aktier. Och i synnerhet inte det här, nu kanske det är så att man fick en väldigt värdefull affär i Walmart och man var tvungen att göra så här. Inte minst då affärer har gjort precis samma sak med Shopify och Amazon. Så att det är nog helt enkelt så att de tyckte att det var värt det och det kanske var enda upplägget som var godtagbart. Och är det så att vi får rally i aktien, vi säger inte att så är fallet eller att vi tycker att det är rimligt eller sunt med givet den riskviljan som är där ute. Och om det är så att aktien drar mycket på det här, då ökar ju bolagets skuld också i den här typen av ersättningsprogram. Precis. Och det justerar man ju ofta när man har justerade vinstmått. Så om man säger att man är lönsam så justerar man ju ofta bort det där och det gäller ju att ha koll på det. Och det har ju du koll på. Exakt. Och som du var inne på, om aktien går upp då ökar ju så att säga sociala avgifter och sånt där som man får betala på den ersättningen. Men det är ofta en lite mindre del egentligen. När det här skedde ju då i mars att man gjorde den här affären med OnePay som ägs då ut av Walmart och då så var det en analytiker på CNBC som sa att det var race to the bottom margin wise, alltså att man hade ungefär sålt ut sig. Men ska vi gå till personaloptionerna då också som många blir väldigt rika idag som har jobbat på Klarna. Jag ser både liksom risken när ni pratade om innan men också risken att folk nu väljer att lämna Klarna nu när man äntligen kan sälja sina aktier och ta hem den vinsten som man har gjort tack vare att man har jobbat där så pass länge. Jag vet inte hur det ligger till nu, men det har ju pratats om en del missnöje med personal, just som du säger, att man stannar kvar tills man får sina optioner. Så att om det blir strömhopp här efter eller inte återstår väl att se. Men det är klart att det är intressant att det kommer komma ut så pass mycket pengar. Man såg ju spekulationer idag, inte minst på E5 och andra medier också, om att nu kommer liksom Stockholms bostadsmarknad få lite en boost. Och det är som sagt trevligt att det kommer tillbaka till den svenska ekonomin i nya startups, aktiemarknaden, bostadsmarknaden. Ja, men man får verkligen hoppa. Bostadsmarknaden och aktiemarknaden är jätteroligt för dem. Inte roligt för dem som kanske blir utträngda om det är så att priserna stiger på bostäder och så här. Men startup-scenen, vi är duktiga i Sverige. Och det har varit tufft för de senaste åren. Om vi nu kan få det här likviditetseventet, många som har mycket pengar som kanske vill återinvestera i ett gäng startups. Det här är jättebra för den typen av bolag. Jag hoppas verkligen att de kan få en liten del av den här kakan, få lite finansiering och kanske lite know-how och folk som vill investera i dem. Det är bra för oss alla. Jag väntar fortfarande på ett avslut som aldrig kommer.
Men vi har ju då Stockholmsbörsen, vi har amerikanska börsen som ändå är på glatt humör kan vi säga. Ska vi prata lite om lock-up-perioden då för säljande aktieägare? Vad har vi där? Eller för icke-säljande då som också verkar vara? Ja, det 180 dagar verkar vara genomgående, undantaget de här personalaktierna som kommer till, ja man kan säga dem direkt helt enkelt. Det tror jag var 0,6% av aktiestocken och till den stilen. Mars nästa år. Ja, precis. Då lockupen går ut då. Så då blir det riktiga testet egentligen. Ja. Och förutom det så finns det också liksom ett triple play när det kommer i aktiestrukturen här. Som det vanliga aktieägare nu erbjuds B-aktie idag. Och sen så finns det ju en C-aktie som bland annat Sebastian har. Där han får väsentligt mycket, eller 10 gånger högre rösträtt. Men där han får rätt till halva vinsten då, om det är i form av utdelning och så där i framtiden. Jag tänker att det här borde teoretiskt sett kunna vara en kanske grund för diskussion framåt. Att man tycker att alla borde sitta med i samma båt. Jag vet att det här har varit i Meta Platforms med Zuckerberg tidigare och så där. Just när det är lite stökigt och skapar lite huvudbry, när det är en liten komplex struktur. Och det här är något internationella investerare kritiserar vi på Stockholmsbörsen för med A- och B-aktier. Det är 10 gånger rösterna för A-aktierna till exempel. Men det är ju mycket instrumentsprogram och utspädning från Walmart-optioner och sånt. Jag tror det är ungefär 17% totalt det kan bli. Men då är ju striken upp till $100-109 på de som är högst upp. Men en hel del är redan in the money nu. Och än fler då om vi får en bra start. Så börsvärdet är nog snarare lite högre än vad det kan se ut att vara. Samtidigt som de får ju in då täckningspremie för det där också. Vi är snart tvungna att runda av trots att vi inte har fått något avslut. Men jag tänker att vi skulle kunna avsluta med en diskussion som handlar just om Sebastian Siemiatkowski. Det är en stor dag för honom idag, har jag läst att flera tänker och tycker. Vad betyder han för Klarna idag? Han säljer inga aktier som jag har förstått det. Och hur mycket problem eller möjligheter medför hans närvaro, tror ni? Tittar du på mig och jag tittar på dig? Ja, men det är, för mig som outsider så är det väl lite svårt att veta. Det finns alltid en karisma och en tanke kring att det ska vara viktigt med vissa personer kopplat till vissa bolag. Elon Musk inte minst såklart för Tesla. Jag har svårt att göra den bedömningen, men jag kan ju tänka mig att han ändå är viktig för bolaget. Det är väl det enda rimliga antagandet du gör, och han har också varit ute mycket i media och pratat. Men de har ju inte sällan fått kritik och också det här med ansvaret kring förseningsavgifter och hur man tjänar pengar och sådär, och att han har ju ändå bröstat det och tagit den diskussionen och försökt vända narrativet till deras sätt att se på det hela, och också varit ganska outspoken med AI och vilka möjligheter och hur det påverkar bolaget. Så jag tänker mig att han har ju varit ett viktigt språkrör för bolaget. Med det sagt, för att ge ett vettigt svar på den frågan, det är en bra fråga. Jag har svårt att bedöma det. Även exakt så är det ju. Men man får konstatera att han ändå medgrundat ett bolag som har gått från 0 till det bolaget vi ser idag. Så att det är klart att han har varit extremt viktig. Sen är det alltid extremt svårt som utomstående att värdera den insatsen. Så enkelt är det bara. Och det är ju som sagt, bolaget gör ju faktiskt inte någon vinst egentligen nu heller. Så nej, det kanske är viktigt att komma ihåg också. Även om de säger det, så ska vi komma ihåg det Peter var in på nyss med stock-based compensation, att om man inte justerar de där måtten, även om det kanske är en engångseffekt eller tvågångseffekt eller kanske flergångseffekt, men det lär ju också klinga av. Men speciellt med hänsyn tagen till den så är det inte vinst. Nej, och det blir ju så, för att om du tänker att du ger ut aktier istället för lön, ska du köpa tillbaka de här aktierna, och då blir det en kostnad, en kassaflödeseffekt också. Och det är väl det som handlar om att man justerar just för att det inte är kassaflödespåverkande. Men med det sagt, för att inte sluta på on a deppy note, alltså det är ju såklart det är en stolthet för Sverige också att vi lyckas vara med och skapa den här typen av bolag, och trots att det bara var amerikanska flaggor ändå känner att vi är stolta idag, och kanske även politikerna funderar lite grann kring hur kan vi göra för att det här inte ska vara sista gången som vi ser bolag komma från Sverige som tar sig ut i vida världen. Vi hade ju iSettle köptes ju upp av PayPal för några år sedan. Mojang och sådär. Vi har ju haft en del bolag, men förhoppningsvis ska det inte vara sista, utan att vi ska se till att möjliggöra så att vi får se fler sådana här, och förhoppningsvis kanske också att de väljer Stockholm. Även om jag förstår att man inte gör det.
USA är en större marknad, en djupare marknad, mer strålkastare, högre värderingar. Man är mer förlåtande till stock-based compensation och så vidare. Men vi ska ändå vara glada idag, tycker jag. Och det är faktiskt Klarnas hemmamarknad nu. Det är största marknaden som växer snabbast där. Så det är också naturligt att man satsar där. Jag tänkte också slutligen säga att man kanske bryr sig mer eller mindre om saker beroende på generella sentimentet. Att då kanske är okej att justera för vissa saker och mindre okej att justera för andra saker. Det kanske får vara mina avslutande ord. Vi har fortfarande inte fått något pris på aktien, inga avslut ännu, och vi har ändå hållit på här nu bra mycket längre än vad vi tänkte. Vi har suttit där en halvtimme. Jag förstod att det inte skulle komma någon avslut. Ja, men jag föreslog att vi skulle sitta här tills det stänger ikväll. Men jag har hört att ni har andra åtaganden som kanske kallas familj och lite sånt. Så att vi får tacka för oss där. Stort tack Niklas Andersson och Peter Hedlund för att ni kom hit. Och stort tack för att ni har tittat. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Tillförordnad ansvarig utgivare i tjänst är Erik Emanuelsson.